Hej och välkomna allihopa till Dunderspelare. Vi spelar Soccer Physics idag. Mm-hmm. Jag är det röda laget, Sally är det blå laget. Och det här är fotboll med det som allra bäst! Eller menar jag? Bäst! Nej, inte mål! Nej! Yes! Nej! Bicykleta! Yes! Pisa, kolla nu då. Hur ska du rädda den där? Nej, inte mot mitt mål! Yes! Jag vågar inte, jag kommer göra rockiga mål för mig själv. Precis, det är... Nej, gör det inte! Det är så mycket självmål i det här. Din målvakt. Kom igen, nu. Cirkusen. Kom igen, hoppa över målet. Nej, gör inte det bak, inte. Inte bak. Målvakten, agera målvakten. Oj, vi byter plats. Agera. Kolla vad gör han! Vad gör han? Nej! Ja. Teamwork. Yes! Nej! Oj, jag höll i honom! Vi stod på varann. Jag höll i honom Dirty Dancing style. Nej! Ja! Ja, nej! Nej, ja! Ja, jag menar ja! Nej! Yes! Okej. Det är lugnt, jag har... Nej! Jo! Nu måste jag ta det lugnt. Det är så här, man ska köra med samma kontroll över kroppen som sådana där som står utanför biltvätter i USA. Sådana där... Wacky, nej, du vann! Ja, men du... I demand a rematch! Nej, jag vill inte att han ska vara med... Nej! För att när man... Så fort man rör målvakten, då är man kört. Hoppa. Det här är det mest spännande jag har sett. Nej! Han har mig! Han har mig! Vad händer? Oj! Nej! Ohlala! Nej! Snyggt! Ja! Jag är bäst i världen! Nej! Ja! Nej! Yes! Jag blir så chockad när man nästan gör ett snyggt mål. Nej! Okej. Vad händer nu? Vad händer? Jag har den! Nej, jag självmål. Det är lugnt, det är lugnt. Jag blockar. Nej, vad är det som händer? Din målvakt är bra. Han är bra. Jag vågar inte. Mina spelare är i mitt eget mål. Nej! Va? Ja! Du, den där amerikanska fotbollen. Jag ska skjuta den i mål, eller? Du, sådär gör man. Yes! Det är snyggt för en gångs skull. Jag vill att min målvakt ska gå upp och anfalla. Målvakten... Anfalla. Så. Nej, gör inte målvakten! Yes! Men målvakten... Det är så mycket självmål. Okej, nu vann du. Rematch! Och blocka. Yes. Nej, nu sitter man i den här jävelsitsen. Ja, det här kommer bli självmål. Yes. Där, vad säger de? Nej, det är slippery, det är halt. Är det? Det blåser. Yes, också. Yes. Det blåser mot mitt håll. Nej, det blåser mot mitt håll. Nej, inte självmål. Ut. Nej. Yes. Fan. Du, ingenting kommer här fram. Nej. Ingenting kommer här fram. Nej. Kom igen då. Nej. Jag forcerar in den. Tusan. Skott i mitt eget ansikte. Yes. Alltså, block. Nej. Ja. Inte. Ja. Nej. Ibland kan jag tänka mig att det är det bästa knepet i det här spelet. Bara rör dig inte. Inte bakåt. Ja, framåt. Andra. Nej. Ja. Bara för att du inte har någon huvud. Yes. Vänta, jag klarar det här. Du klarar inte. Nej, det kommer bli mål. Men bort härifrån, Adrian. Jag ska. Nu. Yes. Nu. Agera. Yes. Upp härifrån. Upp. Målvakten! Oh! Yes! Yes! Målvakten! Nej! Nej! Ja! Jag är fast där inne! Yes! Nej! Målvakten! Nej! Okej, nu är det både halt och badboll. Slippery boodball. Slippery boodball. Åh, gud. Oh my god, it's a slippery boodball. Släpp mig! Den blåser åt rätt håll, kan jag säga. Det enda jag ska göra. Men vad gör du med min målvakt? Vad gör du? Yes! Yes! Kom igen då. Kom igen. Nej, jag tacklar min målvakt. Jag är i målet med båda två. Tänker nej, hela. Upp målvakten! Gå tillbaks! Nej! Oj. Det är så spännande. Oh, shit, det där är nästan teknik. Det är teknik. Åh, oh, du är bakåt. Tekniken är här. Du, jag yxar ner din. Men alltså, utespelare. Det är inget samarbete. Det är box! Och min målvakt ska ha mål! Han gör mål! Allt eller inget här. För att jag tror att all jag... glory! Jag tror att jag ligger... Din mål... Nej! Yes! Nej, tillbaks! Oh, nej! Det där var snyggt! Yes! Jag har den! Nej! Jag har den! Men bort härifrån. Yes! Nej! Ja! Åh, oh, nu är det uppförsbacke för Sally. 0-3.
Ska jag göra en sweep? Ska det bli 5-0? Ska det bli 5-0? 4-0. 4-0. Ska det bli en 5-0? Nej! Det kan bli en 5-0. Nej! Det blir inte det. Jag har hört det. Målvakten är här. Han räddar mig. Nej! 5-0! Sweep! Flawless! Soccer Physics, det bästa fotbollsspel som någonsin har skapats. Strunta i Football Manager, FIFA, Pro Evolution Soccer och allt vad det är. Soccer Physics, det är där. That's where it's at. Gillar ni det så får ni jättegärna tumma upp den här videon. Kommentera om ni vill se till avsnitt. Det var väldigt kul att spela in. Väldigt intensivt spel. Men så syns vi förhoppningsvis med till Soccer Physics om en vecka. Ni får jättegärna kommentera vad ni tyckte om det. Doodles! Hej då.